morgon och välkomna till kökets middag. Fredagsmys tänker jag kan vara på många olika sätt och just idag så tänkte jag bjuda på en rätt med torsk. Men den är inspirerad av en rätt som heter Tom Kagai som egentligen är en kokosmjölksgryta med kyckling. Och kanske har ni ätit den i Thailand eller hämtat den på någon restaurang som takeaway. Men idag så ska jag lära er hur man egentligen gör själva grunden för den här rätten. Vill man göra den på kyckling går det faktiskt lika bra. Jag börjar först med att finhacka lök och vitlök som ska få bli lite stekt och mjukt utan färg i lite olja. Nu har löken och vitlöken fått steka tills den blir så genomskinlig och mjuk. Och så har jag hällt på kokosmjölk och så ska det få puttra ihop där. Medan jag då förbereder de andra smaksättarna till den här härliga grytan. Och jag börjar med citrongräset och där ska jag ta bort det yttersta för det är lite grovt. Och sen så kommer jag banka det så att man får ut alla de här härliga smakerna. Och sen ska det finhackas. Förutom citrongräset så kommer även då ingefära, röd chili, korianderstjälka och lime sätta smak på den här härliga rätten. Jag tycker att citrongräs ger en fantastisk, frisk, härlig smak till den här sortens rätter. Särskilt när man har det då med kokosmjölk. Men det som är viktigt att tänka på när man använder citrongräs är att man finhackar det väldigt, väldigt, väldigt fint. Så att det inte kommer några grova bitar i munnen. Annars så kan man också låta citrongräset vara helt och bankat och låta det koka med. Men just här vill jag ha mycket citrongrässmak. I vissa recept på den här sortens gryta så står det att man ska ha kaffirlimeblad. Men det kan vara lite svårt att hitta och då tycker jag att det är ett gott substitut att faktiskt riva ner själva skalet ifrån limen. Kom då ihåg att det ska bara vara det gröna, inte det vita, för det vita är beskt och det vill vi inte ha här i. Och sen så ska jag klyva de här på mitten och så ska då även juicen i. Tillsammans med lite fisksås och muscovadosocker. Och sen ska det här få puttra ihop så smakerna får gifta sig. Medan grytan puttrar så ska jag skära upp lite fisk, halvera haricots verts och sen så ska jag också ha i lite frysta tinade ärtor. Och när jag har lagt i detta i grytan så kommer jag dra av det från värmen och sen får det stå under lock igen så där 5-6 minuter. Och under den tiden så kommer allting faktiskt att bli tillagat. Och sen är det här klart att käka med lite härligt varmt ångande jasminris. Det doftar helt fantastiskt här i köket. Och den här rätten, den kommer att bli en riktig succé där hemma, jag lovar det. Och vill ni inte laga den på torsk så går det lika bra att göra samma recept fast med lax. Man kan också göra det med kyckling men då får den koka med en liten stund. Och receptet det hittar ni såklart på köket.se. Och jag önskar er en fantastisk helg. Hejdå!